Hej och välkomna till Leksands folkhögskolas anagrammaugn, även kallad Seshingamma efter Seshin Inuit som byggde ugnen för några år sedan. Och jag var med och hjälpte till, bara till att flytta lite stenar och banka och sådär. Det är en spännande ugn att bränna och arbeta med eftersom den är så liten framförallt. Ganska flackt tak, vilket påverkar bränningsresultaten, och som ni ser så är det inte heller några öppningar på sidan att tala om egentligen, utan det är ett hål i fram och kasta in ved i och en skorsten i andra änden. Den här bränningen kommer vi göra ungefär som föregående. Här har vi ett litet brännschema som jag har kvar sedan förra året på en setplatta. Och det går att prata mycket om det, men som ni ser har jag lite olika temperaturer vid olika tidsintervaller, och så ser ni inom parentes längst ut till höger om det är reduktion eller oxidation. Och så har jag gjort en liten notis om när olika käglor går i ugnen. Ja, men följ med mig in i ugnen så får ni se hur det kan vara där inne innan vi har börjat packa. Och här ser ni det. Det är bara ett enkelt rör mot skorstenen till, murat. Och taket trycker ner både oss och lågan, och det är det jag menar med ett flackt tak då. Och på golvet så ser ni faktiskt en massa schamott som är väldigt värmetåligt och som vi packar direkt uppe på. Väldigt smidigt och effektivt är det. Och här ser ni rökgaskanalen ut så att säga. Och precis bakom den här väggen så är det ett utrymme som är alldeles tomt som kallas för stängamma. Och det är till för att hålla kvar lågan lite längre i ugnen, och på så vis så höjs temperaturen längst bak där det också blir svalare eftersom ugnen är ganska primitivt konstruerad. Så som man kan tänka sig på en ugn som faktiskt har anor 3000 år tillbaka i tiden. Majoriteten av arbetena i ugnen är ju elevernas, men jag har några koppar med och här står de på rad. De är till en utställning jag kommer ha i Storbritannien till våren, eller egentligen så är det kompletteringar till det arbetet jag redan har som ska dit. Här är en liten flackskål med en sintringsangåb på, alltså en angåb som gränsar till glasyr då, så att säga. Och lite längre däråt har vi en kopp med en ganska grov lera, mörk lera, och så är det en angåb på CS 900, och jag har skrivit det på med en blyertspenna. Jag gör ofta små anteckningar just för att minnas vart jag hade tänkt att de skulle stå i ugnen och vad det är på, så att jag kan få någon ordning i det. Och längst ner där så har vi en liten askglasyrkopp. Och det är bara 50% stengodslera och 50% aska. Och den blir väldigt fin tycker jag. Framförallt när jag lägger den tunt så blir den tunt fläckig bara. Allt beror ju på vilken aska det är såklart. Men prova gärna det. Och här ser vi in i ugnen faktiskt efter att första raden har packats. Så ni ser lite exempel på hur packningen skulle kunna se ut. Högst upp där så ser ni en av mina lite större vaser som är fullproppad med gräs. Men inte bara det, utan där inne så ligger också en handfull koppar som en av eleverna har gjort. Och det är ju en teknik som jag har jobbat mycket med de senaste åren. Inspirerad av Bisen-tekniken. För er som känner till det så är det för er som inte känner till det menar jag, så är det ju ett japanskt vedbrännardistrikt. Och här sitter en av eleverna och förbereder några till koppar som ska in i ugnen. I sådana här knyten med gräs. Och det funkar som ett väldigt primitivt sättmaterial. Som gör att inte krukorna fastnar ihop och så. För att det innehåller så mycket kvarts det här gräset så att det särar sig efteråt. Men där vi inte har det, där har vi bland annat duttmassa som du såg där. Vilket är som en väldigt värme- och asktålig lera. Utblandad med organiskt material, i det här fallet vetekli. Så det blir poröst och värmetåligt helt enkelt. Och om ni tittar på de här kopparna och faten som ni ser här inne så står de på små duttar. Och det är just den där duttmassan då som ser till att inte krukorna fastnar i sättmaterial eller varandra under bränningen. För allt här kommer ju överösas med aska som smälter, blir klibbigt och kanske börjar rinna till och med. Ja, men tack så jättemycket för er tid och ert intresse. Och så hoppas jag att jag kan lägga ut en till film om det här lite senare under veckan så att ni kan få följa hela processen när vi bränner Leksands anagrammaugn.